Nästa. Nästa. Ja, det är jag. Jaha, och vem är jag? Gösta. Heter ni bara Gösta? Carl Gösta Nordgren. Jag har en gås hemma. Om jag vill höra er åsikt så kommer jag att be om det. Ja, jag ville bara hjälpa till. Gör inte det här, ni snäll. Ni ställer bara till det. Ja, den heter Torsten. Gåsen alltså. Carl Göran Gösta. Göran borde bättre. Sankt Göran och draken nu. Carl Gösta. Gren. Men det är lätt att komma ihåg. En gren som pekar mot norr. Det passerar så mycket folk här omkring så det gäller av sina små minnesknep. Kan ni ta av den där fula mössan? Kepsen? Ja, det blir sån slagskugga så att jag ser inte om ni gör fula grimaser eller inte. Oj, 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 oj. Vilken stor rövle. Sätt på er mössan igen. Carl Gösta. Snoddas. Va? Snoddas. Är det ett namn? Nej, de... Kalla mig Snoddas. Varför då? Ja, egentligen var det gummisnodden. Driver ni med mig? Nej, det var efter far min. Gummikalle. Han var fiskhandlarbiträde han. Han sålde kondomer. Och anständighet! Jag kräver anständighet här. Ja, men det är sant. Ja, men tror ni att det blir bättre bara för att det är sant? Det står här i texten att ni var en prima idrottspojke, godhjärtad, ett naturens barn med naturlig sångröst. Det var mycket naturligt här. Men jag bara misstänker att ni är en inpiskad kanalj som är hemma någon annanstans. Jag älskar naturen. Naturist. Vad är det? Ja, en sån som badar naken i skogar, berg och dalar. En gång så stod jag nere vid Ljusnan. Vid Tegelbrukets brygga. Vid Norrborg. Och då såg jag några underliga vågor på andra stranden. En lax, tänkte jag. På grunt vatten. Så jag dök i efter. Naken? Nej, jag har alltid stövlarna på mig. Så badade jag ut längs den strila strömmen.
Och då fick laxen syn på mig och gjorde ett jättesprång så vattnet plaskade upp i trädtopparna. Och så dök han i ett djuphål och jag efter. Fick han syn på mig. Han stod och glodde. Jälocken var som bergar. Och jag slog armarna runt laxen och badade upp på grunt vatten. Han sprattlade som en skjuten katt. Och så fick jag tag på en sten. Nej, en större. Och jag slog laxen i skallen så han blev helt bedövad. Inga fiskehistorier här, tack. Ja, men det är sant. Vartenda ord. Inga fiskehistorier är sanna. Den där med Jona och valfisken då? Det var valfisken som svalde Jona. Det är en jävla skillnad! Himmelsk skillnad. Dessutom så spydde upp Jona igen på stranden. Efter 3 dagar. Profeter är väl svårsmälta dem. Försök inte blanda bort korten genom lustigheter. Det står här att ni var en djurvän. Att ni kunde bära ut en fluga invigt i ett exemplar av Ljusnan. Ja, på sportsidorna. Och då så hade han ju nog läsa under tiden. Hur kunde ni då kroka fiskar? Fiskar är väl inga djur? Nej. Och varför inte då? Därför att då kunde man inte fiska. Kan du sjunga någonting? Ja, jodå, det kan jag. Om du törs. Men då ska det vara dragspel till. Lill-Erik, han är bra på dragspelaren. Dragspel. De hamnar ju alltid här nere. Varför det? Frågar han där uppe? Ja, Lill-Erik Persson. Men han är nog inte död ännu. Men varför säger inte det med detsamma? Här har vi rätt att kalla både levande och döda. Här har ni Lill-Erik Persson. Lill-Erik! Lill-Erik! Hallå? Lill-Erik! Ja, de levande kan ju inte se de döda. Varför då? Men fråga han där uppe! Jag är bara en enkel tjänsteman. Tornart vill ni ha? Är du? Jag förutsätter att ni kan texten. Ja, jag har sjungit den här 14 000 gånger. Ja. Men det här blir ju första gången det. Va? Ja, som död menar jag. Jag var ung en gång för länge sedan, en flottare med färg. Alla jäntor var som laxen i mitt fram. I alla torp, i alla byar hade jag en liten vän. Ifrån Norderås till Skiljen ned i berg. Tack, det räcker så. Ja, tack, det räcker. Det är några oklarheter här. Ni säger att ni var en flottare med färg. Vilken färg då? Färgstark! En riktig karl. Men varför säger inte det med detsamma? Ja, men då rimmer inte på berg. Det är bara en visa. Men då kanske ni inte är en flottare heller.
Nej, det var torskens idé. Gåsen. Nej, Torsten Adelby. Det var managen minne. Ah, manager. Ja, ah, nej, de hamnar ju alltid där nere. Han skrev boken om snodd, alltså. Det framstår att jag var flottare. Ja. Men det är alltså inte sant. Nej, jag var tegelbruksarbetare och fiskhandlarbiträde. Jag tycker inte om att stå på hala stockar. Det är så nära vattnet. Sötvatten ska man dricka. Helst inte bada i. Vad är det för fel med att bada? Ja, kan man inte dricka vattnet sen? Ifrån Nordenås till Berg är det 20 mil. Om vi förutsätter att det finns 10 torp mellan varje by så blir det... kvinnor. Försökte ni försörja er far på egen hand? Jag tror jag struntar i himmelriket. Ja. Det bestämmer inte ni. Var det inte en vers till på den här visan? Jo, haderian hadera. Den la vi tillbaka efter hyllan. Ingenting. Men varför la ni tillbaka det om det inte betyder någonting? Det är som tralala. Varför sa ni inte det med detsamma? Kan ni fortsätta med en vers till? Jag har spelat sommarnätterna till dans vid liv. Jag har dansat med den vackra Majinås. Jag har svurit blonda Anna, evig kärlek, evig tro, medan lägren det falna Nubidon. Hade vi... Tack, det räcker! Tack, det räcker! Nu är du här igen, blonda Anna, evig tro. I förra versen var det 500 kvinnor. Det faller en mycket mörk skugga över det här snodans. Men det är ju bara en enkel visa. Hur många gånger ska jag behöva säga det? Men ni säger ju, när jag var ung en gång. Ja, men jag betyder väl inte snoddase? Nej. Och vem är du då? Carl Gösta kanske? Fråga Hugo Lind. Det var han som skrev texten. Slingar er här och snoddas. Ni är ju idol. Ja, jo, de säger ju det. En idol. En människa som blivit mer än sig själv. Ni, Carl Gösta Nordgren, är snoddas. Flottaren. Ikonen. Ja, det blir man ju ikonsamlare. Jag skulle vilja gå och fiska. Finns det öringar inne där? Men har ni stövlar på er, människa? Tror ni att man kan ha stövlar på sig i himmelriket? Ja, det gick ju bra på invigningen av Dönjegården. Där var det tusentals personer. Då det vill gå bra här då. Ta genast av er stövlarna, människa. Nej, det gör jag inte. Är det tjurskallig också? Får jag inte som jag vill, då surar jag. Det står här att er faster hade invändningar mot att ni hade kepsen på inomhus. Ja, men hon var fri religiös. Hon sa att det liksom var infuktad med. Ja,
Ja, det var svetträmmen. Jag var ute och turnerade så mycket. Går du att spela bandy inne där då? Det enda vi spelar här, det är harpa. Det ska vara dragspel med Lill-Erik. Det är uteslutet i himlen. De saliga blir så upprörda. Då får det vara för mig. Vi kanske kan ordna med en bandyhall. Bandyhall. Blir det inte lite trångt och spela bandy i hallen? Det är som en stor lada med is på golvet. Kommer bli mycket modernt. Bandy, det ska man ju spela utomhus, på nyskottad bana ute på Långnäs, i 20 grader kyla. Och då kan man ha några angeldon längst ner i viken. Då spelar det ingen roll om man förlorar, bara man finger en gädda. Ja, ni försörjer ju familjen med gädda, abborre. Nej, nej. Britta tyckte inte om min fisk. Det var för mycket ben i det. Hon ville ha sån här fryst torsk i såna här block. Men ni och Britta bodde tillsammans i torpet i Sjörgrå. Nej, hon tyckte inte om det. Nej, och varför inte? Ja, hon var mörkrädd. Så hon flyttade tillbaka till ljus. Nej. Men ni och Britta bodde tillsammans. Jag var mest ute och turnerade, ja. Ja, men någon gång måste du väl ha varit hemma. Ja, men då var jag ute och fiska. Så Britta och barnen flyttade. Men ni stannade kvar. Ja, jag gjorde väl det. Det står här att ni skrev ett kärleksbrev en gång till Britta. Jaså? Från Oslo. Ja, jag var i Norge på turné. Det är ganska kort. Jaha. Det är 10 grader kallt i Oslo. Hälsningar Gösta. Hur många barn har ni ens nådats? Tre. Ja, försök inte nu. Fem. Så ni hade alltså två stycken ute på bygden. Ja, men jag betalar för dem. Rekorddeligt. I alla torp. Och i alla byar. Ja, men fruntimbrerna var ju som tokig. I Karlsborg. Då slet de av med kepsen, hängslena, skjort, knapparna. Naken igen. En dam i persianpäls kysste folkan min. Kysste folkan. Jag hoppas att det inte är något oanständigt här. Vad sa er fru om allt det här? Vi vet allt nu när det blir god upptäckningen. Men varför berättar ni inte allting på en gång om barn?
Jag var väl ute och fiska. Vi har en fundering kring den här raden med vildmarkspulsar. Jag har slumrat i min farkost där som vildmarkspulsar slår. Ja, tack, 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 det räcker. Det räcker! Storstadspulsen har ju alla hört talas om. Men vildmarkspulsen, vad är det? Slår den extra långsamt? Hur långsamt? 20 slag i minuten? 10? 5? Är det snoddas? Jag skulle vilja ha lite kaffe! Kokkaffe höjer halten av syra i blodet och ökar kolesterolet. Detta evinnerliga kaffedrickande kan ha blivit din död. Medan stjärnorna gått vatt på himlens pär. Pell är väl ändå ett onödigt ålderstiget ord, tycker inte ni det? Rymme på fjäll! Vi har en notering här. 1958. Ni klipper till en åskådare med en bandyklubba. Rakt in i en snödriva. Han skrek väl något dumt åt mig. 1960. Division 2. Mot Huge. Jag blev utvisad. 2 gånger 10 minuter. För en struntsak. Här snoddas. Ni slog Kalle Nilsson. Slog? Jag hyttade lite grann. Jag bara sa att han kunde sälja domarkorten. Det var ju en riktig käftsmäll. Käftsmäll? Gillgrabben, Ebbe. Han skulle inte märka ens. Han där uppe ser mycket allvarligt på sådant. Är han intresserad av bandet han har? Nej, men av själva domarfunktionen. Var det så? Det fick allt svårare och svårare att hänga med i spelet och därför tog till tacklingar, skridskoslag och allmän ruff. Det var bara små saker, griniga domare. Men ni vet väl att domaren dömer här, liksom där nere. Är han uppe där? Gubben själv? Lika kinkig? Han är ofelbar. Är det så illa? Ja, jag gav i alla fall bort mycket pengar. Mycket pengar gick till gubben. Kollekt? Nej, till far min. Rumme Kalle. Det är gåsen. Torsken. Syftar namnet på Torsten Adeby på något sätt? Nej, jag brukar kalla han för Torsten, för han åt upp all mat för den andra gåsen. Så ni hade alltså 2 gäss. Var det så att Torsten Adeby skinnade er på pengar? Ja, det fanns mycket att ta av. Ni hade dålig ordning på debet och kredit. Aktiebolag Hadrian gick i konkurs. Han där uppe på den högra sidan ser mycket allvarligt på sådant. Framställt många liknelser i ämnet. Ja, men det var ju Torsten som... Har ni hört talas om H.C. Andersen? Ja, den
lämnar gäss och ankor där här. Har ni hört talas om sagan om skuggan? Nej. Då ska jag berätta den för er. Ja, det går väl bra. Det var en gång en man som hade en skarp, tydlig och fin skugga. Precis som ni, Karl Gösta Nordhäll, på en is i vårsolen. Då ser ni hur er skugga lyfter sitt andedon när ni lyfter erat. Och när ni rör er åt höger rör sig skuggan på samma sätt. Men så en dag så upptäcker ni att skuggan sänker sitt andedon när ni höjer er. Och hur det växer och tar sig till nya platser och borrar nya hål där ni inte kan följa efter. Därför att isen har blivit småpipig i vårsolen. Och hur den blir så stor så den täcker hela Växjö och längs stranden hela vägen ner till Lillrönningen. Och till slut Sverige. Ända. Hur ska vi veta vem det är vi släpper in? Karl Gösta Nordgren eller Snodas? Vem är du? Jag slingrar inte nu. Jag tycker om att sjunga. Och jag tycker om naturen. Och jag tycker om att fiska. Så alla som tycker om att sjunga, som tycker om naturen och som tycker om att fiska är Snodas. Det här är ett mycket komplicerat fall. Jag får ta och diskutera det med honom där uppe. Gubben själv? Nej, han är lite trött på allt dömande just nu. Men han på hans högra sida är mycket piggare. Därifrån igenkommande att döma levande och döda. Honom känner väl till. Sporadiskt. Finns det någonstans som man kan fiska under tiden? Ordna lite is då. Jag har bara andedona med mig. Jag är strax tillbaka, herr Snodas. Jag har ingen brådska för mig. Hade vi